nu ska vi köra över massa grejer här. Nu ska jag köpa massa skit som vi ska köra. Ja, det har ni ju sett. Så nu ska vi köra över det. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi köra över massa grejer med bilen. Krossa massa saker. Titta det hela, syns det att jag blev brun eller? Ja. Ja, kolla här, alltså nummer 4 inne på Solosseum. Den är så jävla, bara steker på och gör det. Och så är det, det måste vara Värmlands billigaste drop-in solarium. Så har ni inte testat den här skiten så laddar ni ner en app som heter Flexisan. Så öppnar man dörren med den och den kan även betala i. Betala med Swish eller kort eller kontant eller mynt eller vad som helst. Så kolla upp det, nummer 4, perfekt. Nu ska vi åka till affären. Jag får inte säga namnet för att jag får inte avslöja vad det heter folk. Så ska vi köpa en massa grejer som vi ska köra över med bilen. Det är roligt va, eller Petra? Ja. Va? Ja. Nej, det tycker du inte. Det tycker du är onödigt. Men det är skitsamma. Ja, men håll käft nu. Nu ska vi köpa grejer. Nu köper vi skitmycket fräna grejer som vi ska köra över med bilen. Se hur det blir. När det krasar så här. Så när ska vi köra över. Det är skitbra. Smätter som fan, säkert. Vi tar den till. Nej, vi tar den bara. Gurkor ska vi köra över. Eller? Tomat kanske. Paprika ska vi köra över. Finns det mer? Så här ska vi köra över. Isbergshubba. Ska vi köra över. Det ser knaprigt. Nej, det ser bara geggigt. Tomater? Ja. Tomater ska vi köra över. Två tomater vill jag. Potatis. Ska vi köra över potatis? Potatis ska vi köra över. Meloner ska vi köra över. Vattenmeloner vill jag som fan köra över. Vindruvor ska vi köra över. Kokosnötter ska vi köra över. Ägg ska vi köra över. Margarin ska vi köra över. Så här ska vi köra över, vi ska bara dricka den. Finns det inga så små burkar, Pringles-burkar? Då får vi ta ett vanligt rör då. Pringles ska vi köra över. Chips ska vi köra över. Små Pringles-burkar ska vi köra över. Ja. Nu har vi allting vi ska köra över. Så nu åker vi och kör över grejer. Okej, nu ska vi köra över massa grejer här. Nu ska jag köpa massa skit som vi ska köra. Ja, det har ni ju sett. Så nu ska vi köra över det. Vi börjar med äggen. Nu tar vi potatisar. Kör då! Har du papper i bilen? Åh jävlar, hela kameran är full med grejer.
Den går ju att käka alltså. Ja, ät upp dem då. Vi hade kunnat gjort omelett. Det blir bra jävla sallad. Det kan bli riktigt bra omelett om vi rör ihop alla de ingredienserna. Ja, vi gjorde det när det var sol. Kan du göra det här eller? Nej, jag är inslagsproducent. Jag kan filma dig. Okay. Det här är jättebra för naturen. För då kommer det vilda djur hit och äter. Så vi har matat djur och gjort en rolig film på en och samma gång. Vi värnar om klimatet, vi värnar om miljön, vi värnar om allting. Invandrare, om fattiga barn. Kolla här. Fullt med mat till djuren. Här kan fattiga barn komma och äta. Sen mätta en hel dag om de vill. Här finns det vattenmelon, honungsmelon, margarin, fullt med margarin här finns det. Åh, vad gott med margarin. Hur ska du få upp det där? Det här? Jag tar den bara en rejäl slev så här. Vi glömde stekpannan. Behöver inte stek. Här har vi kokosnötter. Käka en bit. Får du äta det här? Ja, det är det man käkar. Det vita. Mm, det här är så gott. Det är gött. Det smakar precis som kokos. Som riven kokos. Potatis. Stekt potatis. Vad vill du ha? Pressad potatis. Varför får du hoppa över en sak? För du får ta det kalete. Tomater. Dyngat. Åh nej. Vadå? Åh fan. Jag slickar. Nej, jag slickar bara. Här, kom och kolla här borta. Här har vi riskakor. Dingo riskakor. Hit är ni välkomna och kom och äta. Varje fredag. Leftovers. Leftovers heter det. www.leftovers.com. Kommer ni upp hit och äter en gång varje fredag så bjuder vi på mat här uppe. Vindruvor. Färska vindruvor. Dynget. Välkomna. Björkvallen. Djurgårdsvägen 2. Lyssnar. Perfekt blir det. I soptunnan också. Och det viktigaste av allt, ungdomar. Och barn. Och vuxna. Och invandrare. Släng skräp i soptunnan. Så slipper vi få dyra skatter och grejer. Så vi värnar om miljön också i det här. Släng kameran kan du. Jag vill slänga. Släng kameran också.